Roblox Zombie Story. Idag ska vi ta och spela ett zombiespel. Och ni som har tittat lite här på kanalen, ni vet att jag är lite småskraj av mig. Jag ska inte vara den som sticker under stolen med det. Men därför känns det som att ett zombiespel, ja, det måste jag bara testa för att utmana mig själv helt enkelt. Det här spelet så är det då så att man, det är en storyspel, men du har också så att du kan spela med dina kompisar och du har då vapen. Det är inte vanligt att man bara ska fly från zombies, utan du ska panga lite zombies helt enkelt, försöka bort dem från jorden. Jag tänker som så, precis som vanligt. Vi hoppar rakt in. Jag har aldrig spelat det tidigare. Jag har startat det, men jag har inte spelat det. Men så vi får se hur det blir helt enkelt. Det är lite så vi jobbar här på Captain Emils YouTube-kanal. Så vi drar igång. Okej, nu har vi en ny kö. Och nu har vi då alltså en kille som har haft 75 kills. Med våra måttmätt får vi ju faktiskt räkna den här killen som att han är proffs på det här spelet. I och med att vi alla andra sitter på noll kills. Fast de här är faktiskt level 1. Så det kanske är någonting. Jag sitter på stabila level 0 med noll kills och spelat 0 minuter. Så vi får se hur det här går, va? Okej. Teleporteras. Åh, vilka snygga dräkter jag har. Såna här... Man håller på med massa farliga kemivirus. Jag följer Jack. Det är du som är han. Ja, Jack, du har inget huvud under din mask, Jack. På med masken. Oh, vad svårt det vart att... Här ser vi också allas HP. Vi har alltså Lutus som är sniper, EM som är någonting annat. De där verkar ha samma, de här. Och så har vi en medic. Okej, vi måste hoppa in i de här. Oh, eller vänta, nej, det kan vi inte göra. Jag trodde vi skulle hoppa in i de här, men det ligger ju zombies här, kolla. Oh, det där känns jättebra, de här, deras typ glor eller vad det är. Glorna, bla bla bla, ser ut som att de är för att slåss, säger Jack. Ah, okej. Väldigt intressant. Ska vi analysera dem? Vi ska gå i kammaren och vara där tills det är något annat. Okej, okay, vi går in. Med dörren. Ja, ah, jag kan inte. Nu. Kolla, här ligger det. Okej. Okay. Va? Vi ska nu alltså skära i zombien. Okej. Okay. Ska jag göra en operation på zombien. Opererar. Jag opererar lite här på klorna. Opererar lite på armen. Vi måste då köra den här operationen för att se om vi kan få zombien att bli människa igen eller något. Jag vet inte. Jack är i alla fall nöjd. Vårt jobb är klart. Vi delade på zombien. Jag antar att de vill ha... Wow, wow, wow. Vad var det där? Uh-oh. Det här känns inte bra. Och det är någon som skjuter här borta. Vi är instängda här. Ah! Vad är det som händer? Öppna dörren. Öppna dörren. Okej, okay, vi måste hitta en konsol för att ta bort säkerheten på dörren. Det här är någon som hackar. Vad är det här? Ah, okej. Okay. Åh, tack så mycket, Jack. Jag fick lite klaustrofobi där ett tag. Alltså hela... Det är som att det håller på att sprängs hela fabriken. Eller vad det nu är, den här facility vi är på. Okej, okay, är alla med? Verkar så. Åh nej, taket rasar in. Det är rasigt. Den här skyddsdräkten. Oj, hur är det där så? Ja, precis. Den var trasig. Har den på sig. Vi ska hitta någonting för att ta oss ut från det här rummet. Hammare. Oh, yes. Find me. Okej. Okej, bryter upp den. Ah, perfekt. Det som är bra nu också, det är att jag har en hammare. Vänta, vänta, det är zombies! Ah! Rask, tur att jag har hammaren. Okej. Okay. Fackars vakterna. Var här. Ah! Du rör inte min kompis. Skulle dock... Alltså, behöva ha någonting annat än en hammare, känner jag. På sikt, för att...
Det här är inte det bästa vapnet om du kommer massor med zombies. Okej, vi måste öppna den här dörren med. Perfekt. Oh la la! Åh, vänta, radion. Det är någon som ropar på. Hallå? Det är Captain Evil. Vi måste alltså ta oss till taket för att ta oss ut härifrån. Och det måste vi göra genom att starta generatorerna för att öppna eller få tillbaka strömmen. Okej, de kommer alltså bomba den här snart för att det är ju zombies här i och då vill de inte att de kommer ut. Så vi måste skynda oss ut, annars kommer vi bli bombade av militären. Okej, jag fick alltså ett vapen tilldelat. Kan jag byta, tror jag. Jag tar radio och explosives. Jag tar ännu mer. Wow! Ja, det där får ni ta. Ni får vara rädda mig, hjälpa mig, skydda mig, någonting. Vi ska alltså sätta explosives på dörrarna för att kunna ta oss ut. Jag placerar bomben. Wow! Oh, okej, akta! Backa av, hörni. Backa av. Livsfarligt med bomber. Ja, jag hörde någonting. Det är brinnande zombies nu också. Vad är det frågan om? Säger du det? Det är tur att vi är ett... Aj. Loss. Loss säger jag som att det vore en hund. Inga hundar, det är zombies. Fram med pickadollen. Petra. Ah, då kommer du från det här hållet också. Åh nej. Jag måste röra mig. Jag varför skjuter jag med pistolen för? Det är bättre att skjuta med den här. Okej, ni håller i hållet. Jag håller det här. Okej, nu kommer dörren spängas, verkar det som. Då flyttar jag tillbaka, hörni. Stå inte för nära. Wow. Oh, vänta, kolla här. Han var död, bra. Här verkar vara någon form av mojäng. Aldrig sett något lik. Åh, vad skönt med ljus. Ammunition, perfekt. Fullt med ammo. Inte för att jag hade gjort av mig så mycket. Men, ja. Det är alltid bra att ha. Nu måste vi använda datorn, okej, för att öppna airlock. Här är datorn. Oh, en sån här curvad skärm. Det jag vill ha. Det är roligt med att ta med mig den hem. Bend while the airlock open, okej. Kommer 100% komma zombies nu, hörni. Så var beredda. Den där ska öppna sig så vi måste oss själva i den. Åh, nej, nu hoppar vi bakom där, akta! Kan inte komma någon annanstans? Nej. Nej, men vi har hittat en bra... Okej, vi kanske måste hjälpa till här fram nu. Så här, vi har hittat en bra strategi. Vi två höll bak och de två höll framåt. Vi får hålla emot. Alltså, vad många det är. Jag har också velat ha haft ett peppringsvapen. Följa mig. Nej, jag får gå in och flaska lite, jag med. Tror ni att airlocket är öppet? Ska jag springa och titta? Håller ni emot? Det lyser rött ens. Ah, okej, 65%. Vi kan ta dem innan de hoppar ner. Jag tänker att... De är lite smak... Åh, hörni. Åh, de aggrar! Ah, han träffar mig! Oh. Jag är först i dörren. Jag drar. Och han är nere på rött. Bra. Oh. Man hör dem på andra sidan. Och där försöker han smyga sig på. En smyg fis. Här också. Jag är lite rädd för att de är så smarta zombiesarna, så de gömmer sig i hörn. Och de också kan komma bakom en, så man liksom måste verkligen hela tiden ha ögonen i nacken. Okej, den är på level 28 nu. Wow, så vi måste skydda. Ett ammo. Go! Jag har ingen ammo kvar. Okej, vi har 53 i puffran, så det får duga. 3 där, ja. Kan ni det här laddas upp igen? Eller kan jag... Ja, perfekt.
Här står grabbarna och håller bra, det måste jag säga. De zombiesarna har inte ens... Aj! Okej! Okay. Det skulle jag inte ha sagt. Ah! De är överallt! Hur kom de där in? Ah, de kan hoppa härifrån. Vi måste verkligen skydda Tico nu. Wow! Den är bara på 15. Vänta, vi har tappat en till. Va? Oh, vad är det där? Det måste vara någon boss av något slag. Oh my god. Spring. Jag fokuserar på bossen hörni. Måste hela tiden hålla koll. Kolla hissen är alldeles strax här nu. Så vi måste göra ett sista ryck. Hålla emot de här zombiesarna för att kunna ta hissen. Det känns... Jag ska inte säga för mycket, men vi hoppas på att den här hissen tar oss upp till taket. Hörrni grabbar, vi behöver lite hjälp nu, ja. Tack ska ni ha. Hissen här. In. Vi behöver hoppa in. Snyggt. Det verkar som att vi klarade första kapitlet. Här har vi då alltså lite schyssta stats hur det gick för mig. Spelade på easy. Det kändes inte som easy. Vi hade 76 kills. 38 var headshots. 54 assist. 0 revives. Och revives? Hej, så man kunde alltså reviva folk. Hade ingen aning om. Hörrni, gillar ni det här spelet så tryck jättegärna en tumme upp och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen om ni vill se mer av Roblox här på kanalen. Ha det bra nu, så ses vi nästa gång. Hej då! Thank you.